har blivit färgat varje år. Ja. Det blir bättre och bättre. Ja. Tack för att jag fick göra. Tack. Vet ni att det är 10 år sedan första spelet var? 2013. Nu ska vi prata om jubileer idag. Ja. Ja, det är jubileernas år. Alla har något jubileum att fira, tror jag. Hembygdsföreningen är 110 år i år. Det här fantastiska teatergänget som man på i 10 år, förutom de här svarta åren, tänkte jag säga, pandemiåren. Och ni är ju ganska otroliga. Ja. Är ni alldeles färdiga? Nej, jag tror att det blir någon slutkläm här. Ja. Men det är lika bra att jag informerar på en gång då. Så när det blir tyst här då, musikerna kanske börjar, och då går ni runt som ni vill och gör vad ni vill. Fika och allt det där som vi pratar om. Så, fortsätt. Det är lite 1600-talsmode faktiskt.